Då så, vi har en trogen hund vid vår sida och en M60. Men vi kommer nog behöva lite mer än så för att ta oss an kulten. Och tydligen så råkade vi avlossa ett skott från M60 där det var nog mindre begåvat. Jag vet inte riktigt varför min karaktär har fingret på avtryckaren för mig. Vårt första jobb i just nu kommer bli att befria Kellett Cattle Company, vilket är en av kultens utposter. Så vi ska hitta en lämpligt fordon. Det är lite roligt att den här projektbilen har kört in en skylt som säger mer eller mindre framför en hälsning till kultledaren. Den här förbannade kultradion kan jag försöka klara mig utan. Men då kör vi iväg till utposter och försöker plocka den. Utposter och städer brukar fungera så mycket bättre om de faktiskt ligger nära varandra lätt. Skydda varandra. Okej. Jag vet inte var de här grabbarna kommer ifrån, men prickskytt! Fan också! Jag tror att vi precis blev skjutna där. Eller inte. Vi blev tillfångatagna. It is not for us to judge. Deliver them unto the waters. The cleansing begins tonight. This one's not clean. Shh. You mocked the cleansing, John. No, Joseph. You have to love them, John. Do not let your sin prevent that. Bring that one to me. Despite all that you have done, you are not beyond salvation. You're not here by accident or by chance. You are here by the grace of God. You've been given a gift. Now it remains to be seen whether you choose to embrace it or to cast it aside. This one shall reach the atonement. All the gates of Eden shall be shut to you, John. Yes, Joseph. You will confess. Every sin you've ever committed, no matter how petty, no matter how small, I will pull from you. Then we'll see if you're worthy of atonement.
we just confess? If we confess right away, we'll be okay, right? No. You'll make it worse. Why? Because confession without pain isn't confession. You'll scream out your sin, then you'll wear it on your flesh before John peels it off you. It's a beautiful thing. Fucking Peggy's. Show them no mercy. Trevligt att ha lite vänner. Stay with me. Didn't go through all this trouble just to lose you now. Skyttar. Fan också. Vi behöver ta oss betydligt bättre ner skydd. Jag tror inte vi har några medpacks heller. Vi får vänta tills vi har återställt ett nedhållande eld på fickskytten. Avancerar. Laddar om. Vi behöver plocka den där prickskytten. Han är bekämpad. Vi tar terräng. Vi laddar om för säkerhets skull. Vi har ingen aning om vad som finns där framme. Vänligen ställ dig inte upp. Du är bekämpad. Vi har slut på ammunition. Vi ser, vad har vi? Kan jag få en AR-15, tack. Där hade vi den. Laddar om och avancerar. Säkrat. De där är med oss. Bäst vi snackar med den gode pastorn. Se vad han har att tillägga. I knew it meant trouble when we couldn't reach you. I'm glad the Lord pointed me in the right direction. We got you back. But there's still others that need our help. Cult's moving the rest of the prisoners up the road. They got Merle too. Time's wasting. Grab what you can and go save them. I'll call in some of our people. We're gonna need them if we're gonna pull this off. Det är uppfattat. Jag tror att det är bättre att vi håller oss borta från vägen och helt enkelt rör oss upp på stenarna här. Det ser ut som våra killar håller in elden. Frågan är om det där är vår kille eller... Ah, så långt bort fick vi tydligen inte gå. Vi hoppar neråt. Får se hur mycket vi kan göra det här utan att faktiskt dö på kuppen. Aj! Tack för att du hjälpte mig.
All right, vi får rädda så många vi kan på vägen här. Någonting sprängs ofantligt här uppe. Holy shit, är det granatkastare här eller? Japp, fienden anfaller med granatkastare. Inkommande. Måste hitta granatkastaren och slå ut den. Kastare är effektiva, men de är inte speciellt snabba. Här är granatkastaren. Vi kan använda den för eget bruk också för den delen. Jag får bara se om vi kan hitta vart fienden befinner sig. Nedkämpad. För enkelt. Okej, till granatkastaren. Lägg av med det där. Eld under stöd, bro. Eld! Och så blev vi skjutna av en kille med ett hagelgevär. Det där kunde gått bättre. Det kunde faktum är betydligt bättre. Deputy, we've sent in a chopper to pick you up, so just hold your ground until it gets there. Den här gången får vi se till att hålla mer utkik efter folk som försöker smyga sig på med granat! Skytte på bron, nedkämpad. För er som undrar och precis kommit in, ja, vi fortsätter från förra gången. Jag har bara stoppat i mig lite lunch, slappnat av, laddat upp den första delen på YouTube, så ni har inte missat speciellt mycket. Jag är också förvånad över hur det hela helt plötsligt bara bytte tempo på det där viset. Alltså, om ni ska rusa över en bro, gör inte det med ett baseballträ. Jag undrar vilka förbannade sär som det här egentligen är, därför att där har vi den killen igen. Medkit. Jag tycker i alla fall om att hagelgevärsfienderna är riktigt farliga. Ytterligare en nedkämpad. De rör sig för fort också. Här kommer flera av dem. Granat på väg. Ja, det här kommer inte sluta väl. Thank you.
Ah! Jag får helt enkelt försöka stjäla ett av de där hagelgevären, för det här går inte bra. Jag tror att jag helt enkelt bara ska ge upp med att försöka använda den där granatkastaren. Hos er ligger ett hagelgevär här någonstans möjligtvis, eller får jag... Nej, jag får invänta att någon dyker upp med ett som de kan donera. Korta, träffsäkra skurar är det som gäller med den här karbinen. Granat! Det kommer komma nedanför oss också, vi måste vara beredd på dem. Faktum är att de som kommer under är nästan farligare, därför att... Alltså, de som springer över bron här är bara ett hot mot genpoolen. Jag menar, hur dum kan man bli, oavsett... Molotov! Jag tror faktiskt att War Gun for Hire precis använde granatkastare. Det är nice. Då har vi bara pistolen kvar. Dynamit! De kan få en sticka till av det. Åh, det där var kastknivar tydligen. Kastknivarna fungerade också rätt bra. Jag tror att det kom en... Det fanns en som smög sig på bakom oss. En helikopter kommer 10 sekunder. Rökgranat hoppas jag att det där var. Det var också. Nice! Dårfink nedkämpad. Jag menar, man kan inte kalla dem för mycket annat. Vi lägger ner rök. Vi rör oss. Kör. Tredje gången gilt. Now you see what we're up against. They're taking us against our will, deputy. I know you're looking for your friend, but Falls End was just a piece of the whole community that needs our help. Once we're strong enough, we'll free every last one of those prisoners. That's a promise. Jag vill också spränga upp den där gästskylten på berget. Det känns som att det är en nödvändig del av vad vi håller på med här. Swarmed me. They said they were saving me. Told me to put my trust in the father. Who the fuck's the father anyway? They should have put a bullet in my head. I was pissed off. Now I'm fucking furious. Han har en poäng. Den här kulten verkar inte vara speciellt duktig på att hantera sina fiender. Enough. That sign out there in the hills ain't gonna hold much weight.
That was quite a thing you did at Falls End. Vi plockar helikoptern. Vi får se om jag är så bra på att flyga som jag tror att jag är. Efter att vi har tagit en titt på lite perks. Jag har visserligen 3 poäng, men de där 3 poängen verkar inte ge mig speciellt mycket. Dessutom är jag lite nyfiken på att se... Ah, typiskt. Jag behöver tydligen ha 3 specialister innan jag kan ha 2 stycken Guns for Hire. Och jag är faktiskt rätt nyfiken på att ha 2 Guns for Hire. Overprotective, I'd say. You can sure take care of yourself. Okej, så nu stiger vi så. För att citera Wargame, vi får hoppas att fienden inte har luftvärn. Det är en stor risk att fienden kanske har det. Där nere ligger gården med... Vi sätter ner helikoptern. Tydligen så var jag inte så nära som jag trodde att jag var. Nej, vi är nära Falls End och vi ska hit bort. Så vi gör en närtur över Falls End. Och när vi väl har gjort det, vi skulle försöka kunna landa och plocka upp ett annat vapen. Men jag tror att vi kör det som vi helt enkelt har till oss. Helikopterkontrollerna är i alla fall väldigt enkla att förstå. Väldigt lätt att använda också. Antagligen så är det helt avsiktligt. Jag menar, de är nästan lite för enkla, men jag är lite av en snobb när det kommer till sådana saker. En viktig sak i Far Cry är alltid att så fort man hör rörelse, minsta lilla rörelse, så får man hålla koll på vad det är. Därför att annars har en kalkon eller någonting som biter dig i ändan. Då har vi en av fiendens utposter här. Jag tycker att som straff för att de kidnappade mig och inte sköt mig det första de gjorde, så tycker jag att vi skjuter några av dem. Jag har inte kvar min M60, men den där M60 var nog mer cool än någonting annat. Den var inte speciellt användbar och framförallt inte träffsäker. Inte jämfört med prickskyttevarianten av AR-15 i alla fall. Var är min hund någonstans? Jag hade Boomer, men tydligen så var Boomer inte så där jätteförtjust i att hänga med in i den skatelägret. Vi måste dessutom slå ut alarmen. Du skojar med mig. Jag har ingen ammunition i mitt gevär! Och det är en förbannad björn! Kom igen nu här! Ja, men vad fan! Jag har hört om a right to bear arms, men det här är löjligt! Det där tyckte inte kulten om, vi får sticka. Okej, så nu kommer kulten undra vem fan som lämnade en död björn på deras väg. Herrejävlar! Alltså, varför? Okej, vi får helt enkelt skjuta dig. Ah, fan, han är en heavy. Det där var nog lite väl arrogant av mig att tro att jag skulle komma undan med det där, alltså. Herregud. Ah, förbannade björn! Så, då försöker vi det här igen. Istället. Och den här gången ska vi försöka att... Okej, vi har 1 magasin till vår AR. Vad har vi till vår 1911? 18 skott, 3 magasin borde det vara. Eller 2,5. Vi går runt. Om vi ska göra det här så ska vi behöva göra det här någorlunda tyst. Och vi behöver göra det... Förhoppningsvis med att kunna slå ut alarmen det första vi gör. Och ja, jag måste faktiskt säga att jag tycker om det här Far Cry-spelet hittills.
Det går verkligen i samma stil som de, som Far Cry 3 och Far Cry 4. Man ser influenserna. Men samtidigt så är temat faktiskt rätt nytt. Det är inte så många som har vågat lägga ett spel om amerikanska fundamentalister i nutid. Och visst, det är en galen kult och allting sånt, men det är lätt att se den sociala kritiken med dagsläget också. Okej, okay, så den där jäveln, alltså han där borta borde se mig. Jaha, tydligen så höll vi inte in det här tillräckligt länge då. Då håller vi in det tills den är nöjd. Så, ena alarmet är avstängt. Var fanns det andra alarmet? Oh god. Den här zonen vet att vi är här och han ser ut att ha ett tagliv här. Spelar egentligen inte roll vad han har. Håll käften nu, jag försöker göra det här tyst. Oh! Raketgevär! Vad var det jag sa om att jag skulle göra det här tyst? Okej. Okay. Alltså, vi har precis befriat en gisslan som vars första akt mer eller mindre är att springa rakt ut med en AR-15 i ett Chris Costa C-clamp grepp. Musiken måste jag också ge stort för den för. Fan också, de nådde alarmet. Vi behöver sluta den där heavyn. Ja, det där var ett sten. Såja. Var beredd på fiendens förstärkningar. Inte nu längre. Här kommer nästa. Vi tar den här M60 och ser om vi inte kan sätta den dit i arbete mot. Fiendens förstärkningar har bekämpats. Jag pratar med någon. Kan du respektera det? Good job getting this place back from the cult. Luckily, they didn't do too much damage to the farm. But they did kill a lot of livestock. Some of the cows are wandering the fields out back. Think you can bring them to their pen? You just need to spook them a bit. Chuck a rock at them or something. Give them a slap on the rump. They'll run away from you, but you can use fear to steer them where you want them to go. Det här kommer sluta med att jag kastar en granat på ett ko. I heard you saved Falls End, and I wanted to say thank you. Togo! Okej, nu ska vi vara väldigt säkra på att det är stenar vi kastar innan vi gör någonting annat. Men vi hoppar in och plockar vårt favoritgevär. Jag tycker bättre om det här geväret än... Och så behöver vi ammunition till det. Så ja. Everything's gonna be okay as long as you keep fighting.
Vi kan göra ett försök, bara för att jag vet att det här kommer sluta med att jag kan slänga granat på en ko. Japp, det där var en granat. Vi ska se om hur... Ja, för det första så måste vi se till att Boomer är med oss. Inventory, vi har en granat, 3 stycken throwing knives. Traditionellt sett så har Throw Rock faktiskt haft sin egen ja, det, så är det fortfarande. Vi får kasta sten med T istället för att kasta granater på kor. Kom igen, det hållet. Jag undrar om Boomer är bättre på att vara en cowboy än vad jag är. Kom igen! Sorry, men det där var bara för underhållande. Med en ko som fullständigt drev ner hela det förbannade staketet. Det hållet. Kom igen. Det hållet. Bra. Vi är bättre på att fixa så att kossorna kommer tillbaka än. Åh, herregud. Det här är tjuren Ferdinand all over again! Vi får se om vi, vad vi kan få därifrån. Inte så mycket. Vi fick lite pengar i alla fall. Tillräckligt mycket för att ersätta den ammunition vi använde på att skjuta gårdens tjur. Alltså herregud. Men lägg av med det där. Jag blev precis stångad av en ko. Kossorna löper amok. Vad i hela helvete. Det är det här som gör Far Cry till Far Cry. Det går inte så mycket. Det går inte att säga annat. Jag tror jag börjar förstå varför kulten tyckte det var en bra idé att skjuta hela högen. All right. Så då, nu har vi befriat det, så då ska vi till Rye and Sons. Vi ska till Nick Rye. Vi tar bilen. Har den här bilen inte någon back? Jo, det hade den. Det var bara det att backen skulle lätt till att jag körde rakt över vapenhandeln. Jag ska bara kolla vägen. Jag är fortfarande en fullständigt usel chaufför. Fiendens fångtransport. Okej, där får jag spela till. Vi får se om... Nej, det ordnade sig. Jag tror vi fick chauffören. Jo då, det gjorde vi. Då släpper vi ut de här killarna. Thanks for saving my sorry ass. Press till igen. John's people dragged my wife away. I don't know if she's dead or in their bunker. I don't know what's worse. I'd be dead if it wasn't for you. Master Jerome tried to warn the people of Fall's End about Eden's Gate. We should have listened to him. Verkar som en helt enkelt stalbil. Funkar det med? Då så, då ska vi se om vi inte kan... Körde jag över min hund nu? Kom igen nu, Boomer! Rådjursjakt med 45 tror inte jag fungerar sådär jättebra. Hoppa in i bilen då! Ja, men hoppa in i bilen! Hoppa in i bilen! Där kan du inte stå.
Vi hann inte speciellt långt innan det där hände. Tydligen tycker Boomer om att... Ja, kom igen. Mer av de här förbannade dårarna. Men kom igen nu! Om det kommer en bil till nu så kommer jag bli aningen förargad. Men tydligen inte. Vi hoppar ut. Vill du någonting speciellt? Nej, tydligen inte. Men vi köper lite mer 45 år till vår 1911. Fine, I'm selling. Ja, i och för sig, vi kan ju se om vi har någonting att sälja faktiskt. Det hade vi inte, vi hade bara några fjädrar och en kaka. Då så. Då tar vi oss fram till Nick Wright till fots då. Och hoppas att vi inte stöter på några kalkoner, kossor eller annat Far Cry-aktigt på vägen. Eller björnar för den delen. Måste hålla oss lågt. Jag tror att vad som än är med Nick Wright kan ha satt ut patruller. Flygande skydd, flygande skydd. Håll koll. Damn it. Hello? Vi är på rätt ställe. Ska vi bara hitta Nick. Och de som skjuter på Nick. Jag vet vart vi är nu. Duktig hund. Granat. Nedkämpad. Plocka lite av deras ammunition. Verkar som att vara i kulten inte direkt det mest välavlönade jobbet, utan det mesta de verkar få av det är väl mat, ammunition och förmågan att vara ett arsle mot folk. Men det är väl också en arbetsförmån skulle jag vilja gissa. Bäst vi går och snackar med Nick så att han inte skjuter oss i ryggen eller någonting sånt. We're trapped! We're fucking trapped! I swear to God, I'm gonna kill that son of a bitch, John C. You see them Peggy's take off of my plane? I need it back! That was our only chance of getting out! I'd go myself, but my wife's pregnant and due any second, and I just don't know what I'm supposed to do. I mean, without that plane, we're fucked! Please, my family needs your help. Återigen. Intressant där, för... I don't like getting emotional. Name's Nick, by the way. Look, if I know the cult, they've taken my plane to John Seed's range. It's got the only other airstrip big enough to land the thing. I know it's a lot to ask, but I'm desperate, partner. Nej, men vad som är intressant är hur modellen skiftar sig till vart de håller fingret. När de har en ready stance på AR-15. Så har de fingret på avtryckaren. Men i övrigt så är de faktiskt väldigt bra på att hålla fingret på varbygeln där det hör hemma. Okej, så nu ska vi tydligen öppna Nicks kassaskåp. Det där gick ju inte bra.
Tydligen så fungerar handgranater inte så där jättebra. Jag undrar vad Nick tycker om att vi håller på och... I locked down my final list of baby names. 6 boy, 6 girl. Boy, Nick Jr. Det blir det. Det var i princip samma namn all over the place. Då ska vi väl ta en titt på vart hans plan kan befinna sig någonstans. Inte så långt därifrån. Jag skulle... Varför hittade jag inte waypointen? Ah, däråt. Jag har lärt mig min läxa. Det må vara 700 meter dit, men vi tar det till fots. Och anledningen till att vi gör det, det är att så fort vi sätter oss i en bil så verkar vi råka ut för diverse krascher, diverse allt möjligt. Jag måste i alla fall beundra stämningen de lyckas få till. Alltså det ser väldigt trovärdigt ut. Det är väldigt trevligt att gå igenom en skog och bara... Oh god. Det lät som en björn. Eller var det Boomer? Jag är smått övertygad om att Boomer är till hälften björn i alla fall, men... Verkar i alla fall som att Boomer tycker om att hänga runt med oss, vilket är trevligt. Jag menar, han är ju tekniskt sett inte en Guns for Hire utan Paws for Hire. Och... Jag menar, så mycket for hire är han inte heller, utan... Björn! Den ser man bort ifrån oss, vi behöver inte oroa oss för den. Hoppas jag. Men vi hade någonting annat här. En skunk! Ta hand om den! Bra jobbat, duktig hund! Rådjur. Och så säger de att 556 inte går att jaga med. Ja, i och för sig, nu måste vi ju hitta rådjuret också. Förhoppningsvis så är det här det tysta sättet att ankomma på. Jag skulle väldigt gärna vilja köpa en ljuddämpare till något av vapnen, men dessvärre så går inte det riktigt. Vi har inte tillräckligt mycket pengar, så egentligen borde jag bara göra sidequests till jag har de pengarna. Och så har vi det här, spelkaraktär kan inte klättra upp för... Kulla. Verkar som Figge också har håller på att köra Far Cry. Det är nice. Det verkar pågå en eldstrid här i närheten. Undrar om Nick kan föra. Eller om det är en björn. Min gissning är på en björn. Vi ska hålla koll på... Ja, vi behöver faktiskt ta oss till just den punkten. Vi håller oss borta från hangarerna och ser om planet förhoppningsvis står. Jag fick upp en varning om att vi skulle blivit upptäckta, men jag vet inte fan att han var någonstans. Där var han. John's a psychopath. I got word that he's turned his ranch into a kind of stronghold, packed to the gills with armed guards. Nu råkade vi byta vapen bara för det. Tack, jag får mitt. Mål nedkämpade bakom oss. Jag vet inte om han... Vad han... Om man skjuter pilbåge eller om man kastar kniv eller om man kastar sten eller... Men jag tycker inte om det. Svår att träffa igen också, den jäveln.
Han är inte en trevlig hund. Så där kan du lägga av mig och skjuta på mig med den där pilbågen eller bussy. Tack. Och vi ser vart det där planet har tagit vägen då. Tydligen inte här. Det här är ett fält. Problemet är att om de har större bevakning uppe vid... Eller har vi gått för långt nu? Seed Ranch är samma sak. Vi behöver befria stället oavsett. Men det innebär också att vi behöver lite mer översikt på stället. Vi får hoppas att det är en radio och att de inte har en hel jävla kyrka där inne just nu. Har de en hel kyrka där inne, då har vi ett problem. Vi har ett av alarmen här i alla fall. Vi får se om vi kan lyckas stänga av alarmet innan det kommer två alarm till dessutom. Fan också, de har lyckats ta alarmet. Eld och rörelse. Det här håller på att gå åt helvete. Nedkämpad. Vi sätter en granat på honom. Fan, jag kan inte låta dem komma in och hoppa av sina fordon. Jag måste lägga eld på fienden så fort jag kan. Här kommer de. Vad fan där. Mer dynamit åt det gänget. Vi går runt. Upp på taket kanske. Taket borde ge oss tillräckligt mycket. Vi har tillräckligt mycket ammunition för att inte oroa oss. Tack, Boober. Kämpat. De här verkar dessutom bära kroppsskydd, vilket gör det hela grejen aningen mer problematisk. Han är inne i huset. Sådär ja, det gick ju rätt bra. Jag trodde faktiskt att det skulle gå åt helvete där ett tag. Men jag måste bli bättre på att fixa alarmen. Jag försöker hålla koll på... Jag försöker hålla mig uppdaterad med vad ni skriver i chatten, men
Så det här är alltså vad vi har för consumables. Skunkskin var för sig väldigt... The skin of a deer. Remember that orphaned movie about an... Remember that animated movie about an orphaned deer? Yeah. Alltså är det någonting Ubisoft har varit väldigt duktiga på, så är det den här sortens informationstexter som tenderar att vara väldigt roliga. Och Far Cry 5 är i det avseendet inte ett undantag. Jag tror vi plockar på MP5K:n igen. Ska vi bara hitta Nicks plan också. Plocka lite kartor. Här är intressant. MK82-bomber om jag inte har helt fel. Och en minigun. Han har försökt göra det en liten A10. Inte konstigt att han ville ha det. Men jag tror faktiskt att innan vi tar planet så ska vi nog se om det finns någonting att plundra. Någonting här måste ju finnas värt att ta, som våra kära allierade inte redan plockar på sig, menar jag. Ännu ett raketgevär. Men sist... After all the atonements, all the confessions, all that you've done for me and Eden's Gate, it's not enough. Is it, John? Cast away your past. You need to open. Jag tycker han låter lite som Kylo Ren. Ah, det verkar inte finnas någonting vettigt här. I alla fall inte någonting som är vettigare än det där planet, så... En av Eden's Gates helikopter. Får vi se hur flygplanskontrollen är. Det är i princip samma. Taxa ut på banan. Oh, Ron, deputy! I just heard on the Peggy radio that some intruder made off of my plane. You need to get some distance. Just head north for now. Jag undrar om vi kan spränga kultens silos med hjälp av planet. Det kan vi inte. Det kunde vi. Okej, så du litar alltså på en deputy som antagligen inte ens är en tränad pilot. De skjuter ju på mig! Alltså, det är mer än så som oroar mig, om du frågar mig. Till exempel, vad i helvete är det som ligger bakom och skjuter på mig? Vi får ta oss igenom de här ringarna och se hur det går. Jag kan i alla fall inte klaga på beväpningen på det här planet. Jag menar, MK2-or... Varför fick han tag på MK82-or egentligen? Det är inte direkt någonting som säljs på överskottsbolaget. Alltså, kanonen kan han bygga själv, men snälla... Alltså, bara rekylen från honom borde egentligen ha... Planet borde inte klara rekylen, men never mind. Far Cry har aldrig handlat om realism, så... Far Cry har alltid varit over the top och roligt, så...
här är faktiskt rätt trevligt. Bra sätt för dem att visa upp miljön i spelet också. Alltså det här är, det finns bara plats för en person i det här planet. Och det hänger ett par hörlurar där. Hur i helvete pratar han med? Var det jag som såg fel eller hoppade någon från bro? Uppfattat, vi vill köpa målet. Brrrt! Uppfattat, vi kämpar måltavlan. Aquila 2-8. Guns, guns, guns. Uppfattat, vi tar hand om det. Jag vet inte ens varför han bemörde sig att hänga bomber på skiten. Kanonerna är egentligen tillräckligt för det mesta som man kommer att hantera här. 200 meter eld. Uppfattat. Det vore verkligen synd att krascha nu. Men landningar har aldrig varit min stora specialitet om vi säger så. Jag tycker om att Nick har satt en person i sitt plan som han är övertygad om inte kan flyga med tanke på att han instruerar hur en landning ska gå till. Jag vet att det är tutorial och allting sådant, men ändå det behöver öka hastigheten något innan så att vi kan landa ordentligt. Vi måste försöka att inte studsa på banan också. God, look at her. Son of a bitch, you did it. You did it. Thank you. Kim, the plane's back. Yeah, I heard. Hey, come on, let's turn her around. Come on, grab on. This is the first time in a long time. I feel like shit's actually going my way. Those damn Peggy's. Jim, come on! Please tell me they didn't fuck with her. You know, this plane's been in my family for 3 generations. Can you believe that? Jim, you coming? Yeah, I'm coming! I swear, that woman sometimes. Anyway. My grandpa first got it when he got back from World War II. It was his pride and joy. But I made a few modifications over the years. Kim, would you just hurry up?
What? Those motherfuckers, they just won't let up. Jesus Christ. Listen, I'm better in the air, but you are a fucking beast on the ground. I'll hit him high, you hit him low. What do you say, partner? Hurrah! Skynda på, det kommer ta lite tag för dig att komma upp i den där. Men nu får vi se vad hans luftstöd är värt då, om inte annat. Vi behöver ta oss in dit och kämpa killen. Fler utanför. Jag hör dig. Vi tar oss dit. När det kommer till korta avstånd så är F5 rätt okej. Det kommer in. Snabba jävlar. De är bekämpade. Kan du snälla skynda på lite med de där prickskyttarna? Ta hand om dem. Nedhållande eld. Som vi nästan har slut på. Duktig bubbe. Här kommer några fler av dem. Tänker inte ljuga, det där var rätt nice. Okej, det där var en kastkniv. Okej, vi springer. Skydd. Vi kan ta oss upp på taket igen. Vi tar vårt favoritvapen igen. Jag hoppas att man inte tänker fälla den där bomben medan Cooper är där. Ladda dem. Den där hade vi dig. Vändning. Fiendens luftvärn är bekämpat. Den där bomben träffade ju inte så mycket i och för sig. Come on, Kim. We're leaving.
No. No? No. Come on. This is our home. Kim, you just don't understand. Don't understand what? That they're stealing our land and kidnapping our friends and doing God knows what else? Kim. Nick, your grandfather built this place. You really want to turn your back on that? And what about all the times you talked about handing off the business to our daughter? Oh, I talked about handing off the business to our son. You've seen the ultrasound. It's a girl. Well, that was on a messy black and white TV screen. You know them things ain't reliable. Nick. Deputy. Looks like the Rye family's digging in. Hey, listen, if you need any air support, you give me a holler, okay? You and me, we'd be like Butch and Sundance. Nick, they both died at the end. Ah. Please take care of him. Inte säker på att jag kan ge den medicin som krävs för att bota den sortens galenskap, men okej. Vi kör på det. Då så, vi väljer honom med en gång då. Så får vi se hur det är att hänga med honom ett tag. Vi kanske också borde ta en titt på våra perks. Jag är säker på att... Ja, jag har 6 poäng på den punkten. Frågan är bara vilket av det jag ska välja. Vi kan ju för sig invänta leadership, men ja, jag tror faktiskt att jag sparar mina poäng därför att vi ska nämligen fixa nästa punkt, vilket är Lamb of God Church. Vi ser till att det är vår nästa punkt och så får vi ha Nick Rye som understödjer oss ovanifrån. Old man at the Spread Eagle. He's a good kid. Take care of him, deputy. That family's a symbol of hope for this whole county. Jag vill också tacka Rat Devil som håller lite ordning och reda i chatten åt mig. Samt också är den främsta personen som kommenterar. Jag skulle vilja säga att det är inte helt korrekt att det är sponsrad stream. Vad som har skett är att jag recenserar spelet till min hemsida. Och som en del av det har jag fått ett recensionsexemplar som jag får streama. Jag har fått det av Ubisoft, men jag får inte betalt för det och jag får säga vad jag vill om. Så det är ungefär så hela upplägget ser ut. Men okej. Jag tror inte ens björnarna gillar de här jävla idioterna. Jag menar, här kommer... Nej! Fler kor! Fler kor! Vi måste försvara oss mot korna. Herregud, jag har inte glömt den förra kossorna. Ah, så Nick är i sitt flygplan och kan ge luftmissar. Det är trevligt. Det innebär också att Nick är antagligen... Jep. Jag hoppas att personen vi sköt just nu inte var den. Flygande stöd, vår... Uppfattat, bekämpa dem
Vi tar oss uppåt och tar hand om de här jävlarna. Där har vi dem. Skytte vänster höger. Han håller verkligen inte käft. Kommer ni ihåg det där Call of Duty-uppdraget där man är i en AC-130? Och man får inte skjuta på kyrkan. Det verkar inte direkt som att Nick Roy följer liknande regler. Så, då har vi tagit oss runt. Okej, någon skjuter på honom. Det är bäst att vi försöker ta oss bort till prickskytten som vi försöker nå. Upp på taket. Här fanns det rätt nice med saker. Flyg under stöd, anfall inte kyrkan, anfall allt runt omkring kyrkan, men lämna kyrkan i fred. Klart slut. Flygande skydd, mål markerat. Uppfattat. Vi understödjer prickskytten. Verkar som personen vi kom för befinner sig nere på marken. Bäst vi hjälper dem upp. How good of a shot are you? Tillräckligt bra. I got word someone was out making life miserable for the cult. You got good timing. See those graves down there? A couple war heroes buried here. My pops was one of them. The Peggies are trying to defile them. They're trying to erase our history. Demoralize us. Get us to break so we'll roll over. Not on my fucking watch. Ain't nobody gonna touch my pop's grave while I'm still breathing. I'm a good shot, but I need someone to watch my back. They'll be here any second. I thought baptism was about you, the good Lord, and taking a bath of clean water. I don't think... Jag uppfattar att vi hoppar upp på taket och förbereder att leda in flyg. Bomb kommer! Ta ut deras fordon. Uppfattat. Bra jobbat. Fiendens fordon är utslaget. Nedkämpad. Vi plockar på oss lite mer ammunition här eftersom det finns sådana stora mängder. Nick, jag har ett mål åt dig. Mekaniserat infanteri. Ta hand om dem. Laddar om. Jag måste säga att gunplayen i det här spelet är riktigt bra. Det känns inte riktigt som man håller i en av Call of Duty's laserkanoner, vilket är positivt därför att
Jag föredrar att man behöver vänja sig hur ett vapen beter sig. Frågan är bara hur många medlemmar i Lanesgate har som verkligen är så här dedikerade att ta hand om en grav. Jag menar, de måste ha förlorat åtminstone 20-tal personer hittills. Men det är det som gör dem en kult. Så. Jag har uppfattat. Vi håller utkik. Fienden lägger rök. Omgruppera. Alltså med tanke på att vi försöker hindra Eden's Gate från att plundra den här gravplatsen, så känns det som att vi gör ett bra jobb i att förstöra dem själva. Gör så. Skydd. Mer kommer från skogen. Sätt en bomb där. Jag kan träffa bränsletankarna. Se om det har någon effekt. Ja, det där var en kniv. Det knivar exploderar inte speciellt bra. Nick, mekaniserat på vägen, ta hand om det. De sticker. Det är för att jag tänker låta dem göra det. Vi skjuter så många vi kan när de retirerar. Det är god taktik att göra på det viset. Nu snackar vi lite med Grace också. Se vad hon har att säga om saken. Tydligen så är hon mycket angenäm lägen om att jaga efter fienden. Got to admit, that would have been tough without you. I owe you. Not a lot of people would have stuck their neck out like that. Means a lot to me. My pops always said, as long as we keep believing in each other, there's still hope. If we stick together, look out for one another, cult will never break us. I ain't about to get all sappy and shit, but if you ever need help, give me a... Vi försöker ha ett samtal här. Kan du vänligen respektera det och lämna oss i fred? Tydligen inte. Vi får se vart resten av dem finns. Gott om ammunition i alla fall. Okay, so, I ain't about to get all sappy and shit, but if you ever need help, give me a call. I got your back. Så där, då har vi lite mer eldkraft till framtida uppdrag. We got live fire. Då ska vi kolla om vi... Yes, nu kan vi låsa upp leadership. Vilket innebär att vi kan ha två guns for hire. Och då tror jag att vi fixar Nimble Fingers så att vi kan desarmera. Så då får du vara squad slot 2. Då har vi alltså Nick och Grace med oss. Misguided, and if he were a true man of God, his
people wouldn't have left him in the first place. You, deputy, will still confess your sins. Because this is the will of the Father. Får se, vad ska vi ta hand om nu då? Vi kan alltid försöka ta hand om konvojen där, eller ska vi fixa reservoaren? Vi har en del kvar att göra här i alla fall. Finns också lite annat. Frågan är vad det finns där uppe, men det kan vara det compound vi precis kom ifrån. Eller inte precis kom ifrån, men det där vi... Japp, jag tror att vi försöker ta hand om kultens... Vi får se om Grace tänkte hoppa ombord. Eller om hon tar ett eget fordon. Nej, hon hänger med oss. Jävligt. Då slår vi ut fiendens konvoj då. Det är aldrig fel med lite eldkraft. Nu har vi det dels i form av klippskytte från Grace och Rai som väldigt trevligt flyger med oss. Ja, jag tänker inte försöka spränga den där skiten. Men det kanske Grace vill försöka göra åt mig. Försöka ramla oss av vägen också. Det är trevligt att ha Grace där bak. Med tanke på att hon har en Mac 10 som är betydligt trevligare att använda. Okej, Nick. Gå in och anfall. Konvojen är rakt fram. Det främre målet är ditt, Nick. Kom igen, Grace. Vi hänger på. Ett fordon stoppat. Okej. Fan om det var allt. Oh god. Jag lyckades kasta en bait, vilket innebär att vi har precis bett den där björnen dyka upp. En molotov där på det fordonet. Fick vi verkligen konvojen som var målet nu? Jag är inte övertygad. Men vi får spränga de andra bilarna också och ta reda på den saken. Andra konvojbilen sprängd. Headshot, nice. Kan inte låta dem kontrollera elektriciteten heller för den delen. Det här går inte. Vi får hitta någonting annat att göra. Vi hoppar tillbaka in till stan och så får vi se om det finns någonting att hitta på där.
Good to see folks back in Falls End. It don't look like... Gates turning this place into a fucking war. If I was Kim, I'd be out of here by now. To me, this place is too dangerous to have a baby. That's just my own opinion. And I got no business forcing my opinion on her life. I have no right to tell a woman what to do with her body or her baby. I'll leave that one to the politicians. Okej, så vi får alltså plundra hennes kassa utan att hon protesterar. Det är också ett sätt att göra saker på. Jag tror att det finns ett ord för en sådan handling. Tjena, Dogo. Vi ska sälja lite saker och se om vi... Sälja lite saker och se om vi kan få en MP5 för det. Jag vill ha en MP5. Vi har pengarna till en MP5. Vad har vi mer pengarna till? Bara så att vi inte... En P226, om vi nu skulle vilja ha en ny pistol. Eller en lever action. Dock inte jaktgevär. Så jag tror faktiskt att vi tar MP5. Men vi ska inte ha ett guldskin på det. Som sagt, customization-systemet är också rätt intressant. Så då har vi en MP5, så har vi en prickskydd och så har vi flygare ovanför oss. Det är trevligt. Men vi besöker kyrkan och ser vad det finns för uppdrag för oss där. Jag menar, nu när vi har tillräckligt mycket backup för att faktiskt kunna göra uppdrag ordentligt, så... Hopefully we can repair the damage they did. I got some news for you. I give thanks to the Lord every day for bringing you and I together. I'm glad you're looking to do more here. We need you. As you can see, John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite frankly, I can't keep up. These people need me. They're my responsibility now. But that just means keeping tabs on the resistance is being that much harder. When you get a chance, head out east and check on our people at the Woods and Pig Farm. I haven't heard back from them in a couple of days, and that worries me. We can't afford to lose a single one of our fighters. Preppers, give me a break. Just a bunch of morons, please don't. Cavalli can't take much more of this peck bullshit. All right, vi kör ett uppdrag till den här strömmen. Och det får bli det här. Och vi ska till grisfarmen och se vad som har hänt med folket där efter svaret. Så Grace, det är bara hoppa. Jag tror att jag håller på att köra fel håll i och för sig, så Grace kommentar där var inte helt malplacerad. Nu är vi på väg åt rätt håll. Där var det, nice. Om inte annat så var det väldigt roligt att göra och extremt mycket farligt. Förhoppningsvis når vi fram till punkten utan att ha för mycket problem med kultens medlemmar. Det är i alla fall min förhoppning. Men jag tycker verkligen om hela backup-systemet. Jag gör faktiskt det.
Framförallt så tycker jag om att man kan välja mer hur, i vilken form man får understödet. Det vill säga, jag har ju valt att satsa på eldkraft. Jag har Grace som kan slå ut måltavlor på ett enkelt sätt. Jag har... Och jag har mitt eget lilla flygunderstöd som just nu kommer att förhoppningsvis slå ut den där helikoptern. Jag vet inte om han kan göra det, vi får se. Han gjorde ett tappert försök i alla fall. Fienden har kallat på förstärkningar. Slå ut målet rakt fram. Vi rör på oss. Fan också, raketer. Bakom oss. Flygare, slå ut fordon. Bomb kommer. Nice. Nej då, det gjorde du inte. Det är inte tillräckligt. Jag hoppas du inte bombar den där heavyn, för då är... Såja, vi lyckades ta oss igenom det okej. Men vi spenderade lite väl mycket ammunition. Jag har inga reservmagasin kvar till MP5-an. MP5-an känns annars som ett vettigt vapen att ljuddämpa. I den mån man inte använder MP5SD för det uppdraget. Vi tar oss in på marknivå och... Deputy, it's Pastor Jerome. If you're getting close to Woodson's pig farm, be careful. Cultists will kill the hostages if they lay eyes on you. You got to attack quietly. Jag har inga ljuddämpade vapen. Och Nick Rye kan tänkas ställa till problem här. Vi ska se hur det går till om man vill byta roster här. Det går till en alldeles utmärkt. Så, då har vi två stycken... Då tar vi det här tyst, utan luftunderstöd. You need to fill me in on the plan. Peggy's don't know we're here. You do something about that. En inburad hund. Åtminstone fyra medlemmar, varav en är två, har med gisslan att göra. Grace. Det där var nog inte riktigt så vi hade tänkt oss, va? Slå ut dem så fort som möjligt. Finns det en gisslan kvar? Det gick bra. Vägen! Kämpa ner dem.
people are stronger today because of you. Just like the story of David and Goliath. You're inspiring real courage. Keep it up. Bra. Uppdraget slutfört och det är också slutet på den här streamen. Vi får se lite när jag streamar nästa gång, men jag kommer behöva ta. Plocka upp den här så att vi kan använda den nästa gång. Men som sagt, jag kommer inte fortsätta mer än så här. Dels för att... Men... Och så kommer det mer story bara för det. Förra gången vi blev markerade så slutade det inte väl för oss, kan jag bara meddela. Ni var kanske med då det hände. Det verkar som vi har ett till hunting party, men den här gången har vi lite vänner med oss. Vi tar hagelgeväret och är beredda. Ah, fan inte igen. Inte det här igen.